Hej, det var Raymond tillbaks. Det kommer bli ett antal filmer som kommer bli utan prat, så att säga. Här. Jag har så mycket filmer att avverka här nu, så det kommer ta jättetid när jag ska prata på alla. Så det är lite svårpratade gator kommer läggas ut här med, utan prat, så att säga. Tack och bra. Så närmar vi oss slutet här. Jag får tacka att ni var med och kollat. Så ses vi i nästa film. Hej.